Jag ska lösa det här ekvationssystemet grafiskt. Och Då måste jag bryta ut y här ur den första och den andra ekvationen. Och Här då har jag då i den första 4s adderat med y är lika med 9. Så om jag vill ha y ensamt så får jag subtrahera 4 s på båda sidor. Så får jag y är lika med 9 minus 4 s. Sådär. Och så stoppar jag in det här som en funktion då i mitt grafläge. Oj, vi ska gå meny och välja 5 här. Och då skriver jag 9 minus 4. Och här står det ju s. Men i miniräknaren så byter jag ut s mot ett x. Sådär. Och så gör jag likadant med den andra, y genom 4 minus 2s är lika med 0. Jag vill få y ett ensamt så jag börjar med att addera 2s på båda sidor. Så y dividerat med 4 är lika med två stycken s. Sedan multiplicerar jag med 4 så får jag y är lika med åtta stycken s. Så här då som ekvation 2 så skriver jag 8 x då eftersom x var ju mitt s i miniräknaren. Och så tittar jag bara så att mitt fönster är vettigt. Ja, det är det. Så väljer jag att rita upp. Så. Och då ser jag att jag har tur och får skärningen där. Så för att få veta värdet så trycker jag Shift och G Solve här. Så. Och så väljer jag Intersect. Och då får jag X 0,75. Men nu måste jag komma ihåg att mitt X i miniräknaren är ju mitt S. Här i ekvationssystemet så jag skriver svar. s lika med 0,75 och så sen ser jag att y här är lika med 6. Sådär.